Ramona Fransson står åtalad för förtal och det är näthatsgranskaren Thomas Åberg som har åtalat henne. Och jag ska se om jag kan få en liten kort intervju med Ramona och Thomas Åberg där de kan lämna sina synpunkter kring det hela. Hur skulle du vilja summera den här rättegångsdagen idag? Jag tycker att det gick bra. Det är ju alltid så när man kommer till en rättegång. Jag har ju varit en gång tidigare, eller nej, flera gånger faktiskt, men då var det med skolan. För jag läste juridik när jag gick på komvux. Men alltså, det är ju lite sådär spänt. För att man vet inte riktigt vad som ska utspelas. Och det är bara två personer, det är alltså en domare och en tingsnotarie som sitter och pratar och ställer frågorna. Och sen får ju då mitt ombud som jag då hade, Ola, eller som jag har, Ola Bengtsson. Han sköter ju min talan hela tiden. Medan då Thomas Åberg inte har något ombud utan han sköter sin eget försvar eller hur man nu ska uttrycka det. Vad skulle du vilja säga det som framfördes av Thomas Åberg idag angående just åtalet gällande ett förtal? Alltså, jag upplever hela tiden som om att han har ingen skyldig, alltså han är aldrig skyldig till någonting utan det är alltid alla andras fel. Det är alltid någon annans fel allting. Och jag kan inte, jag förstår inte det. Jag gör ärligt talat inte det för att om jag gör fel då måste jag stå för mina handlingar. Och det var ju som nu när vi var under ed. Ja, då frågade ju då Thomas Åberg frågade mig då om jag hade om jag visste vem han var innan. Och det var ju som jag sa, jag vet inte. Jag kan inte komma ihåg att jag någon gång har jag har inte vetat vad han sysslar med eller att vem som står bakom näthatsgranskaren. För det enda som jag blev vansinnig över när jag delade Joakim Lamotts artikel, det var just att han var djurplågare och jag trodde att han var dömd, men det var han inte utan han var ålagd djurförbud utav länsstyrelsen. Vad tänker du kring att en organisation som näthatsgranskaren på det här viset får skattemedel? Det har visats att den summan är uppe i 2,1 miljoner så här långt när det spelas in. Jagar privatpersoner på olika sociala medier och anmäler dem för olika saker. Hets mot folkgrupp är väl kanske det vanligaste då? Mm. Alltså jag kan säga så här, jag hatar verkligen när människor är elaka, alltså när de hotar och hatar på nätet, privat, alltså när de går på personer helt enkelt. En sak är ju att hata pedofiler, att hata djurplågare, att hata mördare, våldtäktsmän. Då hatar man ju det brottet som de gör. Man hatar, för jag känner ingen pedofil eller våldtäktsman. Men att jaga så som inte bara då näthatsgranskaren utan även trolljägarna. Som med Robert Aschberg och Frida Boysen i spetsen. De kutar också runt och ringer på dörrar. Jag tycker det är helt osmakligt faktiskt. Och nu finns det, det är väldigt noga att säga, det finns alltså då en app som heter Nätängeln. Och där, om du laddar ner den här appen då, Nätängeln, så behöver du kan alltså skicka in din anmälan omedelbums till polisen. Och så avgör de om det är tillräckligt det du har blivit hotad eller hatad för. Och så slipper man hålla på och utnyttja, tycker jag, då rättssystemet. För jag menar, rätten har tillräckligt mycket att göra idag. Och att ha en rättegång om att man känner sig kränkt som en offentlig person, som Thomas Åberg trots allt är, och anmäler mig för förtal. Nej. Vad tror du såna här åtal kan leda till i framtiden om det här kommer fortsätta och kanske bli större framöver? Exempelvis med näthatsgranskarna eller kanske några andra grupper som jagar oliktänkande och delar ett inlägg som det gäller i ditt fall som Joakim Lamotte har skrivit. Mm. Det bottnar ju det här. Mm. Men Joakim Lamotte är inte åtalad utan det är du och två andra personer som har framkommit idag i rätten. Vad tänker du om detta eskalerar? Jag tycker det är hysteriskt. Jag tycker det är helt sjukt faktiskt, ärligt talat. Jag menar, det kostar pengar. Varje rättegång kostar pengar och tid. Och oro för många då. För det är därför han också, vad jag har förstått,
exempelvis den här trädskodomen. Och det innebär att den personen som var kallad till rätten avstod från att gå dit. Och då blir det per automatik då en trädskodom. Alltså det betyder att käranden vinner målet. Så. Och jag förstår alltså att människor är rädda. Men man ska inte vara rädd om man själv tycker att man har gjort rätt. Och jag anser inte att jag har gjort fel. Gör inte det faktiskt. För jag menar, jag tycker inte om, eller snarare jag hatar djurplågare. Och jag anser att Joakim Lamotte är en journalist. Och det som Thomas Åberg sa nu under rättegången här, det var att han, Joakim Lamotte, får inget jobb på något annat ställe. Och det är ju en lögn, för Joakim Lamotte har själv valt att vara frilansjournalist. För att han stod inte ut inom Sveriges Television och Sveriges Radio. Så det var ju faktiskt en ren lögn från Thomas Åbergs sida. Thomas Åberg vill inte ställa upp på en intervju.